No, jag. Jag har väl inget intressant. Jesus. Jesus. Mm. Nej. Nej. Nej, nej, nej. Dumma blir. Nej, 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 nej. Var kan han vara någonstans? Fantastiskt. Han har lite dålig balans, va? Där då? Var det så Jesus, eller? Du kan hänga Jesus där uppe. Nu går Nils med på filmen. Mm. Du har han med på filmen. Där får Jesus rätt. Men Jesus kommer med på filmen nu. Ja. Jesus som är på filmen. Han har fått tappa sin sko. Ja.